Skulle du säga att det här är ett planerat mord eller någonting som skedde i stundens ingivelse? Ja, så vet vi kan se det så lutar vi ju mer åt någonting som skedde, som du säger, i stundens ingivelse. Och hur är det möjligt att man då, att den här mannen då lyckas gå ner på gatan med en revolver just vid den här tidpunkten utan medhjälpare? Ja, det är en jättebra fråga. Och jag kan väl se åtminstone tre saker som jag vore oerhört tacksam om man kunde utreda bättre. Och det är dels just det som du är inne på nu. Visste Engström att makarna Palme var på väg söderut på Sveavägen? Vi har dessutom det fenomenet att han vid tillfället hade en revolver på sig. Jag skulle hemskt gärna vilja få utrett om han vanemässigt gick med en revolver på sig. Eller om det är så att han just vid det här tillfället hade det. Och i så fall varför. Tredje saken som jag gärna skulle vilja kunna utreda mer. Det är väl lite mer runt motivbilden. Vi har en bra koppling på motivbilden, men det vore bra om vi kunde utreda den bättre. Samtliga de här tre frågorna är ju sådana frågor som skulle kunna ha utretts förmodligen. Om man hade gjort det under tiden som Engström levde. Nu är det mycket svårt att komma fram till svar på de här frågorna. Mm. Du sa att ni har utrett om det var några ytterligare inblandade i mordet. På vilket sätt har ni kunnat klarlägga att det inte var det? Vi har gjort vad vi har kunnat för att få fram om det finns andra personer inblandade i mordet. Vi har inte hittat någonting som tyder på det. Har ni utrett de här påstådda grupperna som befann sig i området, till exempel Stay Behind? Ja, enligt min uppfattning så är det väl inte klarlagt att Stay Behind fanns i området. Men har ni utrett om de gjorde det och om det skulle kunna finnas en koppling till Stig Engström? Ja, som jag sa så har vi ju tittat på möjligheten att han skulle ha haft kopplingar till någon grupp eller någon andra personer. Och vi har inte funnit någonting som tyder på det. Mm. Har ni hittat hans handledsväska? Nej. Har ni gjort eftersökningar? Vi har varit inne på den frågan, dock utan resultat. Finns det något, har du någon teori om var den kan finnas? Var väskan kan finnas nu idag? Mm. Nej. Har ni hittat något tekniskt som har gått att undersöka? Ja, det enda som finns från mordplatsen, om vi nu pratar om det, så är det ju egentligen två stycken kulor. Sen har man ju gjort tekniska undersökningar givetvis på makarna Palmes kläder också. Kulorna har ju inte kunnat bindas till Engström. Har ni hittat någonting tekniskt i Engströms närhet som ni har undersökt? Inte någonting som kan knyta honom till mordet, nej. Hur stort problem är det för det som ni kommer fram till nu? Nu förstår jag inte frågan. Hur stort problem är det att ni inte har någon teknisk bevisning? Nej, det är ju ett jätteproblem, naturligtvis. Problemet grundar sig i att det inte finns så mycket tekniska spår från själva mordet. Mm. Finns det anledning att tro att det är fler än Stig Engström, eller att han berättade om mordet för någon? Det finns ingenting som tyder på att han har gjort det. Av alla de här nya förhören som har hållits i närtid här, vad är det någonting nytt som har framkommit där? Det är mycket nytt. Sen hur stor relevansen det nya som har framkommit är för utredningen, det är en bedömningsfråga. Men vi har ju hållit ett stort antal förhör och det har ju framkommit väldigt mycket omständigheter runt Engström. Mm. Jag talade med ett vittne som nyligen förhörts, den så kallade Skeva-mannen. Han säger ju att han såg gärningsmannen men är tvärsäker på att det inte var Stig Engström. Varför avfärden är hans vittnesmål? Jag vill ju inte regissera, eller fel, jag vill inte på något sätt uttala mig om det vittnesmål som Ljungqvist har gett nu under senare tid. Jag kan ju bara konstatera att det vittnesmålet stämmer ju dåligt med det som han har uppgett tidigare. Fast han har ju hela tiden uppgett att den personen han såg inte hade någon huvudbonad. Ja,
Och då kan vi också konstatera att det finns ju en mängd olika varianter på signalementet på gärningsmannen. Och man kan inte heller förvänta sig att ett stort antal vittnen som det rör sig om i det här fallet ska ha exakt samma signalement på en gärningsperson. Har ni hittat något som tyder på att Palme var övervakad innan mordet? Nej, det finns ingenting som tyder på det. Vad säger de om kritiken som har framkommit? Att det är väldigt tunt bevist som läggs fram? Nej, jag vet inte. Det är väl egentligen en fråga som ska ställas till åklagare Petersson. Men jag tycker att Petersson har varit väldigt tydlig med att inte ens han anser att det som har framkommit räcker till ett åtal. Och det är inte heller det som vi någon gång har påstått. Utan det som vi gör gällande är att Engström är så pass misstänkt så att om det hade varit i ett tidigare skede när han hade levat så hade han kunnat bli häktad. Är du nöjd med bevisningen som finns? Jag är nöjd med den teori som vi har om händelseförloppet. Sen är det olyckligt att vi inte kan styrka den teorin på ett bättre sätt. Jag är nöjd med teorin. Jag är nöjd med det arbete som har lagts ner runt Engström. Vad hade du kunnat ge om ni hade hittat den här handledsväskan? Vad jag hade kunnat ge? Vad hade det kunnat ge utredningen om ni hade funnit den? Ja, det är ju svårt att svara på i förväg. Vi har ju konstaterat att det finns vittnesmål som tyder på att gärningsmannen, eller den förmodade gärningsmannen på David Bagares gata, har haft en handledsväska. Och vi vet ju att Engström brukade bära på en sån. Vet ni att vapnet som användes ryms i den här handledsväskan? När vi inte har hittat handledsväskan så är det ju svårt att säga att vi kan vara säkra på att vapnet hade rymts i väskan. Vi har ju inte varken väska eller vapen. Så då det är svårt att avgöra huruvida ett vapen hade rymts i väskan. Men har ni gjort några efterforskningar på vilken typ av väska det är och vilka mått den väskan har? Ja. Och ryms vapnet i en sådan väska? Ja, det beror ju på vilket vapen vi pratar om. Ja, men det är vapen som ni tror är mordvapnet. Ja, vi har en variation på pipstorleken som gör att vissa vapen ryms, andra ryms inte. Okej, tack så mycket.